jättekul. Alltså verkligen, för att vinna i Göteborg, det är något alldeles extra. Och din häst, Oak Groves Carlisle, han är ju en son till Casall. Hur känns det att liksom fortsätta med det arvet? Ja, Casall var ju en helt fantastisk outstanding häst, och att ha en son från Casall, det är klart, det känns också jättebra. Att kunna lite föra vidare vad Casall gjorde för mig den gången. Och precis innan klassen blev du ju invald i Skandinaviums Hall of Fame. Berätta hur det kändes. Alltså det är jag jättestolt över, att komma in där nu första gången de väljer ut. Och sen tänkte jag, med Grand Prix här idag så vill man göra sitt absolut bästa. Och visa att de inte hade gjort fel. Och publiken hade du ju definitivt på din sida. Eller de är ju på alla sidor känns det, men lite extra på din. Hur känns det att rida i Skandinavium? Ja, jag måste säga, det finns ingen publik som Göteborgs publiken. Den hejar på alla, men de verkligen, man kan höra det susar i publiken när man rider runt i omhoppningen, och de håller andan framför hindret, och när man svänger fort så är de med, och sen verkligen jublar de när de har kommit i mål. Och hur blickar du framåt nu? Det kommer en utesäsong och det kommer ett EM i sommar. Vad är dina mål? Alltså jag kommer att följa en plan som jag har lagt upp här med Oak Groves Carlisle, och givetvis detta var ett bra steg i rätt riktning. Det gäller då liksom att manövrera det här fint, börja utomhustävlingarna och visa bra resultat helt enkelt. Så får vi se om det finns en chans att komma in i laget igen. Det är några yngre bakom som jag är, bland annat Stephanie och Irma som var 2 och 3 här i klassen. Hur känns det ändå visa att gammal är äldst på något vis? Ja, alltså de gör fantastiska resultat båda två här, och de vill också vinna. Det är så, den ena gången vinner man och nästa gång så är man 2 eller 3. Man gör egentligen lika bra resultat.